Kommande omgång den sjätte. Vi kollar på målen från matchen, Fredrik, och Byron Rich inleder med det här 1-0 mål till 5-3. Jag var inne på det, jättefint spel 5-3 och 1-0 mål. Sen så slarvar Jonathan Bjurö på det där sättet, och då var det 1-1. Sebastian Höglund var det som snappade upp pucken den gången. Hans första mål den här säsongen, Höglund. Sen så är det dags för Modo med två mål. Från först kom det där 2-1 målet, och sen så var det dags av seriepriserna här förstås. Från Modo och Dahlström är det som är i mål, ja, som sagt. Här, titta! Tjusigt, betyder 3-1. Sen skulle de komma i kapp, i alla fall inte riktigt hela vägen fram den här gången. Först och främst, de är upp till 3-2. Och det är ju ett oerhört läckert mål vid första stolpen. Ja, fantastiskt, bara dragen här också. Mellan sina egna ben och trycker upp en bäcken i första krysset. Jättefint mål av Skinnars. Foppa var ju bra på det där. Apropå Övik. Ja, men så har vi sett att göra några gånger. Och sen kom då Lukas Wernblom, 16-åringen, och gjorde det här målet. Passningen från Christian Jakobsson. Som man sa att det var kul att lira med. De hittar varandra mer och mer. När Wernblom får mer och mer speltid dessutom. Och sen var det Södertälje, och så var det Lukas Karlsson som hittar det där läget, den där vinkeln. Ja, i powerplay tar han in pucken, och man ser att han verkligen prickskjuter in den där pucken. Men Jonathan Bjure är väldigt, väldigt liten i målet. Ja, och sen så skulle det komma ett 4-4 mål dessutom. Från en annan Karlsson, han stavar med K i för sig. Och det är Simon Karlsson, och där är ett 4-4 mål när Södertälje och Mats Valtin har tagit ut målvakten sista 1:30. Ja, de gick för att kvittera och lyckas till slut med mycket folk framför mål och en bra skymning. Och sen då Mikko Loma som skulle avgöra. Han har närmare 400 SHL-matcher med sig när han nu kom till Modo igen. Byron Richie spelade fram, och du imponerade över hur snabbt han är här, Mikko Loma. Ja, det dök han upp direkt i luckan, och jättefin passning av Byron Richie.